Klart. Ett. Två. Kör. Då var de iväg i kvällens åttonde lopp. Invändigt nummer två, Gassink. I spåren nummer fyra, Fall Kålryd. Längre ut nummer sju, Gibberoni. Bland hästar också nummer 3, Kyrkults Sigge. Tera galopp nummer 11, Soul Artist. Det är två Gassik som leder. Och på sin utsida nummer 3, Kyrkults Sigge. Ryggledaren 9, Chippen Rollax. Han utvändigt 4, Falk Håleryd. Kommer till 500 meter på en 15,0. Då är det nummer 3, Kyrkult Sigge, som leder. Andra då nummer 2, Gassik. Tredje hästen nummer 9, Chippen Rollax. Hennes rygg nummer 8, Dabanoas. Utvändigt 4, Falk Håleryd. I spåren nummer 6, Don Capitano. Andra utvändigt hittar vi nummer 5, Raquel Gap. Det är 3 Kyrkults Sigge som leder och kommer till 1000 meter på en 14,4. Första häst i andra spår 4, Falk Håleryd. Fortsatt i tredje spår nummer 6, Don Capitano. Andra utvändigt 5, Raquel Gar. Tredje utvändigt nummer 10, Garçon LL. I tredje spår nu nummer 13, Bascopi. Dennis Rygg med också nummer 14, Kung Fu Face. Det är nummer 3, Kyrkults Sigge, som leder. Ute på sista bortre långsidan, utvändigt allt jämnt 4, Falk Håleryd. Tredje spår 5, Raquel Gar. Fjärde spår nummer 13, Bascopi in. Det är 5, Raquel Gar som övertar. Hortan satt av utvändiga 13, Bascopi in. Det är nummer 13, Bascopi in, som leder. Skaffar sig snabbt en ledning till nummer 5, Raquel Gar. Som tredje häst nummer 14, Kung Fu Face. Vi svänger in för upplopp. Det är nummer 13, Bascopin, som leder. Jagas närmast av 5, Raquel Gar. Det är dessa två som strider i första hand. Invändigt är det alltjämt 13, Bascopin. Seger till Johan Untersteiner, nummer 13, Bascopin. Handikappen till Bascopi in. Johan Untersteiner är på väg mot vinnarcirkeln efter att ha styrt in Bascopi in till seger. Grattis! Tack så mycket! Det var lite skralt med resultaten innan, men nu fick hon till det. Ja, det är katastrofrad faktiskt. Hon har faktiskt haft fin form hela tiden, men ja, antingen så har jag gjort fel eller så har vi hamnat fel på det helt enkelt. Så att det är faktiskt inte hästens fel att det har blivit den här resultatraden som har blivit. Så att hon har definitivt väldigt bättre resultat idag. Och det gick vägen, du satte full fart, 700 kvar. Ja, det var en häst tre spår jag var tvungen att runda och då slank de ut där framför. Och så tyckte jag hade Johnny som har varit värsta konkurrenten på förhand i rygg. Så att jag tänkte att nu kör vi hela vägen här och hon brukar oftast hålla farten in i mål. Så att det var bara att tuta och gasa. Grattis! Tack så mycket! Bascopi in, Johan Untersteiner.